the Mary Jepson way. Mama, mama, I look at Amaroo. She's out playing with her radio. La, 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 la. La, la, la. La, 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 la. La, la, la. Yeah, the caravan has all my friends. Yeah, they'll stay with me until the end. Gypsy Robin, sweet Amaroo, tell me everything I need. La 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 la.
Jag var inte uppkäftig, du får då jävlar i mig. Vadå då jävlar i mig? Ja. Vadå jag? Du ska inte vara stöddig här inte. Och farfar kommer inte direkt om för att gå och lägga sig.